pretty fucking far. Jag heter Linda Karlström och jag bor i Kronoby som är en liten by i Österbotten i Finland. Ja, det var egentligen en personlig upplevelse, eller alltså en händelse inom familjen som gjorde att jag fick upp ögonen för det här med vaccinationernas baksida. Och det var att mitt äldsta barn fick en vaccinskada som uppkom först 2 år efter själva vaccinationen. Och man fattade ju ganska fort att vänta lite, nu är det någonting som inte står rätt till här. Vi blev slussade runt och till sist hamnade vi på ett av landets största universitetssjukhus och där fick vi diagnosen aggressiv cancer, vilket visade sig vara fel, tack och lov. Men bara en sån sak att de inte ens visste vad det handlade om, och det visade sig då vara tuberkulos egentligen förorsakat av vaccinet som hon fick som nyfödd på BB. Och det ledde till att jag skaffade litteratur om ämnet. Och då pratar jag inte om propaganda från läkemedelsindustrin, utan jag pratar alltså om kritisk litteratur. Och den insikten, den var smärtsam. Oerhört smärtsamt. Det kändes som att någon drog undan den matta som jag hade stått på hela mitt liv. Alltså det spelar ingen roll hur mycket pengar de än har förtjänat ett visst år. De här högsta vd:erna står ju inte där och klappar i händerna och säger bra, tack, nu räcker det. Nu har ni gjort det. Jättefint jobbat. Utan de höjer ju bara tröskeln till nästa år. Alltså försäljningskurvorna måste ju gå uppåt, peka uppåt. Så är det ju med all slags industri- och företagsverksamhet. Alltså när kurvorna svänger neråt och fortsätter gå neråt, så då är det ju bara att sätta lapp på luckan. Och här har vi ju alltså en industri som har hand om människors liv mer eller mindre. Människors hälsa. Och ja, hur kan man tjäna pengar på människors liv och hälsa? Jo, genom att de är sådana lagom sjuka och ständigt behöver medicinering. Det är ju det allra bästa. Det skulle ju inte vara särskilt smart att ha en medicin som gör att människor blir fullständigt friska. För då tar man ju död på sig själv som industri. Jag har inte gjort någon djupdykning för att se hur tårtbitarna är fördelade mellan olika slags mediciner. Och vaccination räknas ju också som ett läkemedel. Men det som är väsentligt är ju att vaccinationer har biverkningar. Väldigt mycket biverkningar. Och mot varje biverkning så finns det en medicin. Och där snackar vi ju inte en medicin som man tar i 2 veckor och sen är det bra. För det här är ju oftast mediciner mot astma, allergiska symptom, andra kroniska sjukdomar. Vi pratar om livslång medicinering. Och där tjänar man minsann pengar. Ja, ansvarsfrågan, den är ganska intressant. Det paradoxala i hela den här ansvarsfrågan är ju det att föräldrar som väljer att tänka själva, att sätta sig in i den här vaccinationsfrågan
att använda sitt eget sunda förnuft och verkligen aktivt reflektera över, vänta nu, vad är det här för läkemedel som våra spädbarn ska få? Vad har de för ingredienser, de här vaccinsprutorna? Bara en sån sak. Föräldrarna gör efterforskningar och när de väl har gjort det fattar de ett aktivt val. Och jag vill påstå att när man väl har kommit så långt att man gör sina egna efterforskningar så kommer man oftast fram till det beslutet att man tackar nej till vaccination. Vaccination är faktiskt frivilligt, både i Finland och Sverige. Och när de kommer då och tackar nej, vad får de höra? Jo, de är ansvarslösa. De är oetiska. De är osolidariska. Och många gånger får de höra att de inte älskar sina barn. När vi då tittar istället på föräldrar som struntar i att läsa bipacksedeln, de tittar inte på forskning om vaccinationers biverkningar och de sätter sig inte in i hur effektiva är de här vaccinerna skydden och faktiskt. De bara följer strömmen. De bara låter sig vallas med i skocken in till BVC och så tar de vaccinationerna som ingår i programmet. De får epitetet ansvarsfulla. Och nu menar jag inte att föräldrarna gör fel därför att de vill ju bara sitt barns bästa. Medan de föräldrar som vaccinerar som alla andra och följer strömmen, de lever ofta i en tro att bara de gör det så behöver de inte ha något ansvar. Alltså sitt inte inne och panta på den information du har. Utan man behöver liksom inte gå på och bli jobbig. Utan man kan bara säga till någon annan att vi har valt att sluta vaccinera våra barn. För att vi märkte att barnen for illa av vaccinationerna. De blev sjuka och vi har sett att det finns ganska mycket forskning som tyder på att vaccinationer är inte bara positiva. Tänk om en endaste liten själ ska ha talat om för mig. När jag stod eller satt där med mitt allra första barn i famnen som jag ville göra allt för och som jag vill göra allt för i världen. Man vill ju att barnen ska vara friska och få den bästa uppväxt som går. Tänk om någon hade talat om för mig att är du säker på att du vill ha den här vaccinationen?